Hej, allihopa! Ja, då ska vi se om vi får den här. Där har vi den. Eh, men det här är någonting som vi får frågor av våra kunder och prospect som vi träffar. Hur gör vi nu? Hur anpassar vi vår bilpolicy till det som Stefan har berättat? Och, och jag tänkte ge några hörnpelar eller Vi ska titta på lite förslag som vi tror är viktiga i det här. Eh, men först, var är vi på väg? Jo, vi är på väg mot fossilfritt. Eh, och, och där ligger ju om man tittar på ALD och NFs mål. Så förutom att vi är miljöcertifierade som de flesta här så arbetar vi så många år tillbaka med att titta och ta fram produkter som kan hjälpa företag att räkna på hur att få ekonomi i övergången till eh, till en fossilfri flotta. Men sen finns det också i det här så finns det nationella mål. Jag menar, i Sverige ska vi minska utsläppen med 70 senast 2030 och det finns även EU mål och där måste jag kika lite. Där minskar 20 till 2020 och 40 till 2030. Men förutom de målen och förutom vad vi och, och, och ALD och NF kan göra så, så handlar det ju väldigt mycket om vilken väg vill ni går som företag. Vad vill ni, vad vill ni med, med det här? Eh, och är det raka spåret? Nej, det, det, det är det ju inte. Det finns ju kanske inte tydliga lösningar och, och, och alternativ. Eh, förändringar i den här branschen. De tenderar att komma vid fjärde advent och ska, ska implementeras första januari. Så att... Så att eh, Eh, riktigt så här ser det inte ut, utan det här kanske är en bättre bild på hur det kan se ut. Eh, och, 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 eh, den är inte spikrak, eh, men jag tror att vi kan hitta en, en väg framåt genom det här i alla fall. Och där handlar det ju om att policyn kanske behöver uppdateras eller rent av bytas ut och eh, omvärldsanpassas. Eh, så därför ska vi titta på de här fyra stegen eller fyra förslagen till till hur, hur bilpolicyn kan anpassas till det. De här hörnpelarna kommer vi titta på. första är kartlägg. Andra är individuella policies. CO2 och TCO. Involvera och kommunicera och det första vi tar, det handlar om att kartlägga behoven och användning. Och, och Vi börjar med var. Så handlar det om, ja men vad kör föraren? Kör föraren bara mellan jobb och bostad. Ehm, finns det då utrymme för, för en laddhybrid ehm, eller en elbil, ren elbil? Ehm, kan man ladda? Finns möjlighet att ladda hemma? Eh, kör man enstaka långa landsvägskörningar? Ja, gör man en sån körning i veckan så kanske det fortfarande är motiverat med plug-in-hybrider. Eh, kör man långa, enbart långa landsvägsträckor? Kör man i city? Hur ser användandet ut i, i, i city? Behöver man ta bilen in till city? Eh, sen är det viktigt att titta på körsträckor per år, men även per dag för att se hur Uh, hur uh, uh, utrymmet finns för laddhybrider. En annan viktig del, om det är många förare uh, som kör fordonen om man tittar på så är det viktigt att tänka på uh, hur bilen används. Alltså om jag som huvudförare kör bilen, jag kanske har ett tänk. Och, och lätta lite på gasen, men om nästa person som sätter sig i bilen inte gör det. Så här gäller det att informera förarna också så man har gemensamt ansvar. Sen är det också viktigt att titta på förarens bostad. Bor man i villa eller bostadsrättsförening? Är villan anpassad? För, för har man anpassat och säkrat upp elsystemet för laddning hemma? Jag själv som bor i en bostadsrättsförening vet att det finns visserligen bidrag, men det är en lobbyverksamhet som pågår i min bostadsrättsförening. För alla kanske inte är med på, på tåget att installera laddplatser. Eh, drivmedel är också en viktig sak. Laddning kanske inte finns alltid efter våra vägar. Biogas, HVO, diesel finns inte överallt än. Sen är det också viktigt, som jag sa tidigare, att just det här med city. Ska man tänka sig att man kan, ska köra där med avdelning på, på miljözoner och vilka fordon kanske vi ska anpassa till det? Vilka kör in i city? Så att eh, det här också. Tittar man på leveranstiderna på fordon så är de för närvarande ganska långa och, och, och då gäller det att vi hittar en lösning som som fungerar nu och samtidigt som den mm, korrelerar med era mål och ambitioner och budgetramar. Så att, eh, vi har ett hjälpmedel som ett, i första steg hjälper er som företag att titta på eh, och identifiera eh, vilka fordon som passar. Sen, det där var bara ett smakprov så nu han ni nog inte fota hoppas jag, utan där får ni höra av er sen. <laughs> så tittar vi på det tillsammans, för det är ett första steg. Sen så går vi ner djupare och det hjälper vi gärna till med. När vi tittar på sen, den andra hörnpelaren om individuella policies, där måste man också, Med individuella policies menar vi, idag har man kanske i bilpolicyn en CO2, en CO2 gräns och Vi återkommer till det, men, men, men behoven som vi beh behöver titta på det är förarens behov och körmönster. Eh, befattning, vi, utgår ifrån, vi kanske ska utgå ifrån fler kategorier än de vanliga att man har ledning eh, Vi behöver kanske ställa krav på att ska man ha en, en laddhybrid, ja då behöver man kunna ladda hemma. Eh, och, och, och här är det här gäller det att utmana lite tankesättet. Som jag sa så, så kanske det handlar mer idag om att titta på långsiktiga CO2 kurvan. Vad vill vi om ett, tre år, om fem år? Hur ska den se ut snarare än att säga att vi ska ha det här är gränsen för de fordonen vi ska titta till. För det handlar ju om er verksamhet också. Eh, och för det ska ju vara, ligga i linje med era mål. Om, om ni har någon till exempel som åker som säljare på, på Norrlands inland. Jag har, tar det exemplet, för jag har själv gjort det en gång i tiden. Då eh, kanske man inte ska ha en, en, en eh, framljusdriven laddhybrid. Eh, utan det finns ju en säkerhetsaspekt i det också och då kommer man, man, man hamna något över den här kurvan. Men tittar man sen att då kanske ni har någon annan i, i företaget, en eh, ekonomiassistent som bara kör fram och tillbaka till jobbet, har två mil dit och två mil tillbaka. Den personen kanske ska ha och hamnar då under CO2 kurvan. Så här gäller att tänka till och utmana lite det som hittills är, är gjort. Och, och som, som Stefan sa så CO2, det, ja, de styr ju styr valet och kommer styra valet av, av fordon. Det gör det redan för er idag och, och eh, ligger man kvar så såg vi att urvalet begränsas radikalt. Så att någonstans handlar det om att titta och vara, vara realistisk också. Jag tror det är viktigt att titta på verksamheten och de olika delarna. Vilka ska använda fordonen? Eh, och, och på kort sikt blir det ju svårt att hitta Hitta laddbara bilar som, eh, som passar era behov och, och, och leveranstider. Och här kanske man också behöver ändra tankesättet och, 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 och vidga sina vyer och bredda urvalet med tanke på leveranstider. Man kanske börjar titta på och snegla på på andra märken och modeller än den som, de som man har traditionellt i policyn idag. Eh, CO2, TCO. Vi har varit inne på, på, på CO2-kurvan, den övergripande, att titta hur, hur ser det ut på sikt. Men det gäller ju även, att, att, även TCO-kurvan och, och vara medveten om vad, hur lutningarna ska vara. Att de ska vara i linje med era mål. Eh, och, och om målet om ert mål är att släppa ut så lite som möjligt, att vara det renaste företaget i er bransch, ja, då kanske man får vara beredd på och kanske förlika sig med tanken och ställa in sig på att ja, TCO kurvan kommer hoppa upp lite på grund av eh, dyrare inköpspris. Ehm. Sen handlar det om att involvera och kommunicera mer och där är det involvera oss som leverantör. Se till att ni har en leverantör som fungerar som en partner. Eh, och, och vi vill gärna vara, vara er, er partner i det. Eh, sen handlar det om också att, att, att eh, titta, kommunicera och involvera företaget internt. Diskutera prioriteringar. Vad är viktigt för er? Eh, Ska man investera i ny teknik, ja, då får man nog vara beredd på och kanske vara lite uthållig i implementationen och i budgeteringen och kommunicera det på ett tydligt sätt. Sen så också diskutera utbud. Hur får vi och diskutera det gärna med oss. Hur får vi en mix som passar era behov utifrån det som jag har berättat hittills? Sen så är det också så att vi hjälper gärna er internt. Ni ska ta det här internt, men för att ha en grund så förser vi er med uppföljning, kostnadsuppföljningar, så ni har ett beslutsmaterial. Och där, där var tydlig med, med eh, konsekvenserna gentemot förarna om konsekvenserna av, av era val eh, och, och, och deras val på, på hur kostnaden påverkas. Eh, Sen är det också att involvera, oj nu jag i förväg. Vi sådär. Eh, Sen också att involvera farorna och medarbetarna, för där handlar det om också, det blir arbetsmiljöfrågor och, och, och en säkerhetsfråga som jag sa. Är, alla kanske inte kan köra ladd eller ska köra laddhybrider. Eh, men det viktigaste är att titta lång, långsiktigt eh, och framförallt, för mycket av det här är psykologiskt. Eh, en bil som ni har har idag som på pappret står att den släpper, släpper ut 120. Men enligt när den testas som WLTP så, så, så släpper den ju ut 150. Fast den släpper ju faktiskt ut 150 redan idag. Det är bara på pappret det står. Och det här så mycket är psykologiskt så börja tidigt och förklara och kommunicera ut i organisationen. att för att för Förändring och utveckling det tar lite tid och det behöver tid att sätta sig. Och det ska man vara mjuk inför. Så eh, det viktigaste är kartlägg. Titta på individuella policys snarare än att en gräns. Titta långsiktigt på TCO-kurvor och, och, och CO2 kurvor. Eh, involvera och, och kommunicera det här. Eh, och sen så eh, tänk stort. Hur gör vi vår mobilitet mer hållbart? Och jag tror att vi, vi är på rätt väg och det gäller bara att vi tänker till kring de här och att, att eh, ta gärna vår hjälp och, och eh, nu under dagen men även efter. Eh, för vi vill ju verka för att göra hanteringen så hållbar och, och, och kostnadseffektiv som, som möjligt. Så eh, med de orden så vill även jag önska er varmt välkomna och sitt ner och luta er tillbaka och njuta av åkturen. Så eh, vi har det bästa från branschen här på plats. Så varmt välkomna! Tack för. ni då. Thank you.